Jag har som överskrift med Jesus i stormen. Vi lever ju i en orolig och stormig tid. För cirka 20-25 år sedan var det många som skrattade åt att Ryssland skulle bli ett hot igen. Det var ju nedrustning. Och många kristna övergav den gamla kända tolkningen att Magogs land i profetian är Ryssland. Men till och med den judiske historieskrivaren Josefus kan man läsa om att han identifierade Magog som det som idag är Ryssland. Så vi som inte har ändrat uppfattning om den här profetiande profetiska ordet när det gäller detta, vi är kanske inte lika förvånade för det som händer idag. Och nu frågar många, vi får mejl nästan dagligen, vad tror ni om detta? Vad tror ni, är det Hesekiel 38 och 39 som uppfylls? Det är inte det än, men det är helt klart en förberedelse för det som står beskrivet där. Hesekiel 38 och 39 beskriver ju Magog, eller Magog, som vi då ser som Ryssland, att det kommer att bli en stormakt igen. Som slutligen, tillsammans med många andra, drar ner mot Israel för att utplåna Israel. Men där kommer Gud att döma Gog, kan vi läsa om. Och Gog är en titel, precis som Sar förr, en ledare på livstid. Och det är ganska intressant med tanke på Putin, med bakgrund som har bakgrund i KGB och röd kommunism. Och när vi läser om den röda hästen i Uppenbarelseboken 6 så står det att den tar freden bort från jorden. Och Putin har uttalat att han vill återerövra rosväldet. Vi läser Hesekiel 38 och vers 7. Där det står, rusta dig och gör dig redo med alla de skaror som har samlats hos dig och tag befäl över dem. Rusta dig och rusta andra finns betydelsen i grundtexten. Men här beskrivs ju skaror och folk som har samlats till Gog, till Ryssland. Och det är inte det vi ser idag, utan nu är det ju Gog då som vill lägga under sig Ukraina. Och vad mer som kommer, det vet vi inte än. Gog ska ha en allians eller en koalition med vissa länder. Och han kommer att ha en ond plan, kan vi läsa, i den sista tiden. Det var det som Hesekiel profeterar. Och vi ska läsa en del här från Hesekiel. Fortsätter i vers 8 där. Efter lång tid ska du kallas till tjänst. I kommande år, eller på hebreiska, asharit, alltså i de allra yttersta sista åren. Det pekar på dem på ändens tid detta. Ska du tåga in i ett land som har fått ro från svärdet? Här vet vi alltså att det kommer bli fred i Mellanöstern. De som bor där har samlats från många folk upp till Israels berg som länge legat öde. Ja, det låg öde i princip i nästan 2000 år. Bara en kvarleva av judarna har alltid funnits kvar. De har förts ut från folken så att alla nu bor där i trygghet. Gogs onda planer, som det uttrycks, det är ju att inta och omintetgöra Guds plan med Israel, med det judiska folket. Därför förstår vi att Gud lockar Gog ner till sin egen undergång. Och profetierna här förutsätter ju alltså att judarna har samlats tillbaka till Israel och Jerusalem. Så vi backar lite i Hesekiels bok till kapitel 37 från vers 1 där. För oss är ju detta självklart. Men när vi ser här åren, tidsperspektivet, så är det ju ett stort under att de är tillbaka i Israel. 1948. Så ser man här på dessa tusen åren, alltså ett par tusen år. Och det här profeterades långt innan dess, på 700-talet före Kristus. Herrens hand kom över mig. Och genom Herrens ande fördes jag bort och sattes ner mitt i en dal som var full med ben. Han förde mig fram bland dem och se, de låg där i stora mängder utöver dalen.
och se, de var alldeles förtorkade. Han sa till mig: du människobarn, kan de här benen få liv igen? Jag svarade: Herre, Herre, du vet det. Då sa han till mig: profetera över dessa ben och säg till dem: ni förtorkade ben, hör Herrens ord. Så säger Herren, Herren till dessa ben: se, jag ska låta ande komma in i er så att ni får liv. De döda benen stal här, som Hesekia för ser, det är ju en profetisk bild, en uppenbarelse. Det beskriver först och främst människan utan Gud och utan hopp. Andligt död, livlös, hjälplös. Men det beskrev också det judiska folket. När de vände Gud ryggen, blev bortförda och förskingrade runt om i världen och förlorade sitt land. Nordriket, Israel, hade redan vid den här tiden fallit för Assyrien på 700-talet före Kristus. Man brukar säga 722 var det slutliga när de fördes bort. Och Jesaja hade här innan det varnat sydriket Juda för en storm. Det står Jesaja 10:3. Vad ska ni göra på räkenskapens dag, på räkenskapsdagen, när förödelsen, eller stormen betyder det, kommer fjärran ifrån? Till vem ska ni fly för att få hjälp? Och var ska ni göra av era rikedomar? Sydriket sen intogs av Babylonien på 600-talet, men man brukar säga att 586 var det året som sydriket Juda föll. Israel var ju två riken, som vi vet, nordriket Israel, sydriket Juda, efter kung Salomos tid. När vi hade bibeläventyret i skolor brukar vi säga att eftersom Salomos hjärta var delat, han tillbar både Herren och började tillbe avgudar, så delades landet. Det var ju en konsekvens av hans synd. Hesekiel 37:11. Han sa till mig: du människobarn, dessa ben är hela Israels hus. Se, de säger: våra ben är förtorkade, vårt hopp är ute, det är slut med oss. Så tänkte nog många också efter andra världskriget. 6 miljoner judar mördades och högar av döda ben fanns i koncentrationslägren. Profetera därför och säg till dem: så säger Herren, Herren. Se, jag ska öppna era gravar och låta er, mitt folk, komma upp ur era gravar och låta er komma till Israels land. Så sa Herren. Och profetiskt så sker den här upprättelsen stegvis, som Gud lovar. Och när vi läser om beskrivning från den här tiden, så var det bibeltroende kristna som inspirerade sionismen, som inspirerade judarna att återvända till landet. Därför det står här. Det står i profetian. Det var de som uppmuntrade till detta. Och det sista steget är andligt uppvaknande och omvändelse, alltså väckelse. Och det har på 2000 år ju inte varit funnits ett sånt intresse, en sån nyfikenhet bland judarna för Jesus, för Nya Testamentet. Och aldrig någonsin på de här 2000 åren har så många judar förstått och funnit att Jesus är vår Messias. Tagit emot honom. Och det är bara början. Så går vi till Hesekiel 39 och vers 28. Då ska de inse att jag är Herren deras Gud, som förde dem bort i fångenskap bland hedna folken och sedan samlade dem till deras eget land igen och inte lät någon enda bli kvar där. Jag ska inte mer dölja mitt ansikte för dem, eftersom jag har utgjutit min ande över Israels hus, säger Herren, Herren. Och vi hörde i inledningen här om när folket förblindades därför att de förhärdade sina hjärtan och ville inte lyssna på Gud. Och det är det Paulus också tar upp i Romarbrevet. Men här ser Hesekiel ännu längre. Då är förblindelsen borta. Då börjar de se, och det är den tid som vi lever i idag.
Och det är förresten, om man läser, finns ju många böcker. Jag läste mycket om det här i min ungdom i Israel. För även om jag inte hade överlåtit mitt liv helt åt Gud, så var jag så intresserad av profetiska och läsa om Israel. Var det något som var spännande? Det finns många böcker som berättar om detta. Och att det var ett under också att landet, dels att de fick komma tillbaka just till landet. Och dels att det heter Israel. Det var också ett under. Det var inte alls självklart. Det fanns olika, och ni har säkert läst om det kanske också. Men vi går tillbaka till Hesekiel 38 här och vers 9. Det som beskriver Gogs fälttåg eller härnadståg, som det står i gamla översättningen. Dit ska du dra upp. Du ska komma som ett oväder. Eller du ska komma som en storm, betyder ordet. Och vara som ett moln som täcker landet, du med alla dina härar och med de många folk som följer dig. Så säger Herren, Herren, på den dagen ska tankar stiga upp i ditt hjärta och du ska tänka ut onda planer. Du ska säga, jag ska dra upp mot det obefästa landet, jag ska angripa dem som bor där i trygghet. Alla som bor där utan murar och varken av bommar eller portar. Ty du vill plundra och röva och vända din hand mot ödelagda platser som nu åter är bebodda, mot ett folk som har samlats från hedna folken och som nu har boskap och ägodelar där de bor i landets mitt. Saba och Dedan och Tarsis köpmän och alla förstarna ska då fråga dig, har du kommit för att röva? Har du kallat på dina skaror för att plundra? För att föra bort silver och guld? För att ta boskap och gods? För att ta stort byte. Och det är ju de här pusselbitarna som vi ser som redan finns på plats och som också håller på att komma på plats. Saba och Dedan, det är ju Saudiarabien. Och relationen med Saudiarabien och Israel, det citat är, den är normaliserad. Och de för en hemlig dialog sedan år 2020. Det är intressant. Tarsis, ja, det syftar på Spanien och så står ju då som en bild för Europa, för EU. Och Israel har handelsavtal med EU och man kan läsa, jag citerar, EU är Israels viktigaste exportmarknad idag. Vi läste här att förstarna, alltså i väst förstår vi, för det är ju det som det här beskriver. De unga lejonen står det på hebreiska och det betyder starka ledare. Det uttrycks så på hebreiska. Mina tankar går ju till alla flera tusen faktiskt politiska ledare som är upplärda globalister i World Economic Forums Young Global Leaders. Som leder den här världen i en mängd olika regeringar till globalism. Så här i Hesekiel 38 och 39, här ser vi att det finns en maktkamp mellan öst och väst. Men det hindrar ju inte att alla till slut vänder sig samman mot Israel och mot Jerusalem, som det står också i Sakaria, kapitel 12, 13 och 14. För både öst och väst är med i Nya världsordningens eller FNs agenda, New World Order, om digitalisering, människans uppkoppling, digitalt ID, AI, transhumanism, som vi, många av oss tror, utmynnar och leder fram till märket i slutändan. Ryssland är bland de främsta i detta, kan man läsa om. Och i det läget som är idag kommer man helt klart pusha ännu mer för en världsregering. I vers 5 i samma kapitel står det att perser, vilket är Iran då, nubier eller kurs på hebreiska, det är Etiopien, och putier, Libyen. Sen kan det ju vara vissa andra länder i närheten av dem. Ska gå med Gog och vara med Gog i det här fälttåget. Gomer, som troligen är Turkiet, och Togarma. Från den yttersta norden. Här finns tolkning att det är Armenien, men det finns också tolkning att det är längre upp i Norden. Vilket vi inte hoppas, men det kan vara här uppe hos oss. Nu ser vi också att Kina och Ryssland meddelade häromdagen ett omfattande partnerskap. I den nya eran, eller i den nya världsordningen, som det sades. Uppenbarelseboken 16 och 12 säger att EU-fördraget ska torka ut, och det har vi ju sett nyheter om, att det pågår.
Och kungarna från östern, står det, är med i samlingen till det vi kallar då Harmageddon, slutstriden. Kina, Indien, kanske Japan, det är österns länder där. En del tror att den röda draken är Kina. Men det står ju tydligt och klart på minst två ställen. Ja, två ställen i Uppenbarelseboken. Att draken är djävulen, Satan, den gamla ormen, står det. Så att det, jag tror inte det. Men kan finnas kanske någon dubbel innebörd där i något bibelord. Det är värt att följa upp. Vi har alltid, Jan och jag har alltid uppfattat Gogs fälttåg som samma som Harmageddon. För det är mycket som tyder på det. Den sista, alltså när man samlas, den sista slutstriden, men utan att vara tvärsäker. Det kan ju vara ett krig innan, eller något som startar det sista som leder fram till Harmageddon. Den viktigaste versen i Ezekiel 38:2. Du människobarn, vänd ditt ansikte mot Gog i Magogs land, mot storförsten över Rosh, Mesek och Tobal, och profetera mot honom och säg: så säger Herren, Herren, se, jag är emot dig, Gog. Om man har Gud emot sig, då är man väldigt illa ute. Men det finns ju andra profetier som kan vara aktuella nu. Daniel 7:5. Sedan fick jag se ännu ett djur, eller vilddjur, det andra i ordningen, en världsmakt alltså. Det liknade en björn och det reste sig på sin ena sida. Och i gapet hade det tre revben mellan tänderna. Det fick befallningen stå upp och sluka mycket kött. Och vi kanske är fler som tänker på de baltiska staterna. Det har jag alltid gjort det. Men det finns ju fler tolkningar. Men det är inte omöjligt. Uppenbarelseboken 13:2. Vilddjuret som jag såg liknade en leopard. Och där det fötter som en björn. Fötterna sätter ju alltihop i rörelse. Och gap som ett lejon. Och draken, alltså djävulen, gav det sin makt och sin tron och stor myndighet. Vi har kunnat läsa om att de kristna i Ukraina har bett och fastat och ropat till Gud för sitt land. Vi har bett för dem, många här och säkert runt om hela världen kristna. Så detta är, förstår vi, någonting som Gud tillåter där borta. Gud är ju mäktig att stoppa. Men människan tror att hon är god innerst inne. Och Gud avslöjar hur det är ställt. Att vi är syndare och går förlorade utan Guds förlåtelse och frälsning i Jesus. Och jag tänker fyra punkter eller fyra syften i Bibeln. När Gud tillåter någonting sånt här. Det första är att avslöja ondskan. Det andra kan vara att döma ondskan. Ett land blir ett annat lands domsredskap. Det ser vi i Gamla testamentet med världsrikerna där. Det ena efter det andra. Syrien, Babylonien, Medien, Persien. Det ena riket efter det andra som fick döma det som var innan. Tre. Att få oss, Guds folk, in i ödmjuk bön och att söka Guds vilja. Och fyra. Att få människor att omvända sig och söka Gud. Gud har alltid goda syften med allt han tillåter. Och när vi läser om hästarna, eller himlens fyra vindar, som vi vet i Zakaria kapitel 6, Uppenbarelseboken 6, så kan vi läsa det parallellt med Matteus 24, när Jesus talar om födslovåndor. Och det är väl det som vi kanske framförallt idag förstår, att det här är födslovåndor. Vi vet inte exakt hur långt fram vi är, men vi ser vid födslovåndorna, som Jesus säger. Han talar om många falska profeter. Där har vi den vita hästen i det första inseglet. Alla religioner samlas till en världsreligion under den falske profeten. Det är ju dit alla falska profeter arbetar för att samla. Och det finns ingen annan än påven som har den makten att samla alla, och som har gjort det länge. Jesus talade om krigslarm och rykten om krig. Här har vi röd häst, det andra inseglet. Hungersnöd eller matbrist och jordbävningar. Och där finns också ordet stormar i ordet grekiska. Svart häst i tredje inseglet.
Jesus talade om sjukdomar, epidemier och död globalt. Här var det grön häst i det fjärde inseglet. Alla folk drabbas. Och globalism som leder till förföljelse. Och det beskrivs i femte inseglet. Vi kan nog se att den svarta hästen är i rörelse så att säga. Eller den vinden blåser. Dagens Nyheter häromdagen. Ryssland och Ukraina dominerar världsmarknaden i export av vete. Priset på vete gick upp 40% på en vecka. Annan uppgift är 55%. Ett annat citat. Ryssland och Ukraina står för nästan en tredjedel av världens export av vete och korn. Kinas höstveteskörd kan bli den sämsta i historien enligt Kinas jordbruksminister. Och 71% av USA:s höstvete har drabbats av torka i år. Och så läser vi Uppenbarelseboken 6 och från vers 5. När lammet bröt det tredje sigillet hörde jag det tredje väsendet säga kom. Och jag såg och se en svart häst. Och han som satt på den hade en våg i handen. Och jag hörde liksom en röst mitt ibland de fyra väsendena säga. Ett mot vete för en denar. Och tre mot korn för en denar. Och oljan och vinet får du inte skada. Och det här, vad jag minns när jag var ung, så har man alltid tolkat detta att det handlar om en inflation eller hyperinflation. Men det finns också tidstecken som vi aldrig får hoppa över. Och det är det Jesus säger också i Matteus 24 att evangeliet ska ut till alla folk över hela jorden. Och 10 ledare vet vi också ska träda fram innan antikrist kan träda fram eller avslöja sig. Världsledaren antikrist. De 10 hornen som det talas om. Daniels bok och kapitel 7 och Uppenbarelseboken. Kapitel 12 och kapitel 17. Ja, det ser ut som hästarna rör på sig och drar fram idag. Men det kommer också en tid när de hålls tillbaka. För Bibeln talar om en global fred, en falsk världsfred innan den sista stormen kommer. Zakaria 1 och vers 8. Jag hade en syn om natten och se en man red på en röd häst. Han stod bland myrtenträden i dalsänkan. Bakom honom stod andra hästar, röda, bruna och vita. Och vers 11. Och de svarade Herrens ängel som stod bland myrtenträden. Vi har farit omkring på jorden och se, hela jorden är lugn och stilla. Och grundtexten här tyder på att det har varit krig och oro, men nu är det fred och stilla. Uppenbarelseboken 7 och 1. Sedan såg jag 4 änglar stå vid jordens 4 hörn och hålla tillbaka jordens 4 vindar, så att ingen vind skulle blåsa över jorden eller över havet eller mot något träd. Det här är hästarna och vindarna, är ju samma som hästarna. Och det här förstår vi, det här är lugnet före stormen alltså. När allt är stilla. Och första Thessalonikerbrevet 5 och 1 skriver Paulus. Om tider och stunder, bröder och systrar, behöver vi inte skriva till er. Här har vi orden kronos och kairos på grekiska. Den löpande tiden och händelser på den tiden. Ni vet själva mycket väl att Herrens dag, alltså den sista åren, allra sista yttersta dagarna, eller åren, den yttersta tiden, kommer som en tjuv om natten. När folk säger fred och trygghet, då drabbas de av undergång lika plötsligt som smärtan kommer över en kvinna som ska föda. Och de slipper inte undan. Jesus talade om födslovåndor. Nu är det färdigt, nu är det framme vid det sista. Men ni bröder och systrar lever inte i mörker så att den dagen kan överraska er som en tjuv. Ni är alla ljusets barn och dagens barn. Den här världsfreden är inte hållbar. Därför den bygger på en enhet i uppror mot Gud, i förakt mot himlens Gud. Guds fientlighet. Människorna gör sig till gudar istället. Men det här ordet säger också att vi är här. Vi är kvar. Guds folk är kvar här. På jorden. Och den dagen ska inte överraska oss. För vi har facit. Vi har tidstecknen här. Att se. När det närmar sig. Gud kommer att både sända. Och tillåta stormar. Det förstår vi när vi läser
Guds ord när vi läser Bibeln. Det viktiga är att vi inte låter stormarna skilja oss från honom, utan låta stormarna föra oss närmare Gud, närmare Jesus. Paulus hamnar i en fruktansvärd storm som vi läser om i Apostlagärningarna 27. Han var ju fångad där på skeppet på grund av sitt vittnesbörd om Jesus. Och han var falskt anklagad och skulle föras som fånge till kejsaren i Rom. Paulus visste att han skulle komma till Rom, för det hade Gud talat till honom. Det hade Gud uppenbarat. Men han visste inte hur. Inte förrän nu, antagligen. Och så brukar Gud tala. Vi får veta någonting där framme, längre fram. Men vägen dit talar inte Gud om. För han vill leda oss steg för steg, dag för dag. Och det som det står, jag tänker ofta på psalm 97 och 11 från 1917 års översättning. Ljus är utsått för den rättfärdige och glädje för det rättsinniga. Ljus är utsått på vägen. Jag vill liksom se ljuspunkter där framme. Guds löften, Guds ord. Och så när vi får vandra in i det där, in i löfterna, in i förutberedda gärningar, då fylls vi av glädje. Men vi läste lite från Apostlagärningarna 27 och från vers 9 där. Eftersom det hade gått en lång tid och sjöresan blivit farlig, fastedagen var redan förbi, varnade Paulus dem och sa: ni män, jag ser att den här sjöresan kommer att bli riskfylld och medför stor förlust, inte bara av last och skepp utan också av våra liv. Men officeren litade på styrmannen och skeppets ägare och inte på det Paulus sa. Det här var ju garvade sjömän. Inte lyssnade de på lille Paulus, en liten fanatisk evangelist eller något. Och vers 13. När så en svag sydlig vind blåste, menade de att de kunde genomföra vad de hade förutsagt sig. De lättade ankar och seglade längs Kretas kust. Fred och ingen fara, lugnt och stilla. Inte långt därefter svepte en kraftig virvelstorm, den så kallade nordosten, ner från ön. Och sen kan man fortsätta läsa i vers 17. De tog nödutrustningen i bruk eftersom de var rädda att de skulle kastas upp på styrtenbankarna. Lade de ut drivankaret och lät skeppet driva. Vers 18. Då vi var hårt ansatta av stormen började de dagen därpå kasta lasten över bord. Vers 19. Och på tredje dagen kastade de med egna händer skeppets utrustning över bord. Vers 20. Varken sol eller stjärnor syntes på flera dygn. Och stormen låg på så att vi till sist förlorade allt hopp om räddning. Här kan vi också göra en liten parallell, för jag tror att det också finns en profetisk dimension i det här. Det Jesus säger i Matteus 24:29 att solen ska förmörkas, månen inte mer ge sitt sken och så vidare. Nu hade de alltså tvingats att kasta allt över bord. Allt de hade litat på. Allt som var deras trygghet. Och så kan man driva omkring på havet. Och du som lyssnar i efterhand på internet, du kanske upplever att du driver omkring på omständigheternas hav. Hopplöshetens hav. På förvirringens hav eller fruktans hav. Kanske tryggheten är borta och livet stormar. Men allt det som är vår trygghet är borta, då är Guds tid inne. Det finns goda nyheter. För Herren har sagt, psalm 50 och 15, ropa till mig på nödens dag, så ska jag rädda dig och du ska ära mig. Psalm 46 och 2. Gud är vår tillflykt och vår starkhet, en hjälp i nöden, väl beprövad. Jesus prövades i allt, liksom vi, men var utan synd. Och ibland måste vi människor hamna i en hopplös situation för att vilja lyssna på Gud, vad han har att säga. Kanske för första gången fråga om det finns en Gud som kan hjälpa. Nu lyssnar man på Paulus. I vers 21.
Han steg fram, jag läser inte alla verser här, men han uppmanar dem att vara vid gott mod. Han sa, ni borde ha lyssnat på mig, på mitt råd. Men var nu vid gott mod ungefär. Och så berättar han, inte en enda av er ska mista livet, bara fartyget ska gå under. En ängel från den Gud som jag tillhör och tjänar stod nämligen bredvid mig i natt och han sa, frukta inte Paulus, du ska stå inför kejsaren och se alla de som seglar med dig har Gud skänkt dig. Var därför vid gott mod ni män, ty den tilltron har jag till Gud att det blir som han har sagt mig. Men vi måste kastas upp på en ö. Ja, helt säkert hade Paulus här varit i bön och förbön för alla på skeppet. Gud hade lagt dem på hans hjärta. På samma sätt som han lägger människor på våra hjärtan som vi får be för och vara med och rädda för evigheten. För Guds ord står fast hur det än stormar. Och för Gud är det inte det viktigaste att vi har det lugnt och skönt, utan att vi lär känna honom och tillhör honom. Och sen vidare här i Apostlagärningarna 27 så uppmanar Paulus dem att äta. För de hade inte ätit på ett par veckor. Och så tog han ett bröd och tackade Gud inför dem alla och bröt det och började äta. Då fick alla nytt mod och tog sig mat också dem, står det. Och Paulus här skulle inte bara räddas själv till livet. Han skulle här i den här stormen skulle han få vara med och rädda 275 människor som var ombord. Så skulle han få vittna om Guds nåd. Det ingick i Guds plan mitt i stormen. Och så står det efter att ha tagit sig ätit sig mätta. Lättade det skeppet genom att kasta vetelasten i sjön. Ja, här gick vetet sin väg. Pengar, vad är pengar? Det kunde inte rädda och ingen inkomst kunde rädda. Det drev mot ett rev, läser vi i vers 41. Fören började se in och stod orubbligt fast. Under det att akten allt mer bröt sönder av de kraftiga vågorna. Och soldaterna här, de ville döda fångarna. Men officeren ville rädda Paulus. Och hindrar dem från att utföra sin plan. Så mitt i detta har Gud sin hand. Han kan använda vem han vill för att beskydda sina barn. Det är så underbart att läsa. Och så befallde officeren där att de simkunniga först skulle hoppa i vattnet och ta sig i land. Och sen de andra, en del på plankor och andra på vrakspillror från skeppet. På det sättet räddades alla i land, står det. Nu befann de sig på ön som Paulus hade talat om. Och varför måste de kastas upp på en ö? Måste. Jo, därför att på ön där fanns det många fler människor som måste få höra evangelium om Jesus. Det ingick i Guds plan. Och ingenting kan hindra Guds plan. Det gäller oss också när vi har överlåtit oss åt Jesus, våra liv åt honom. Så mitt i stormen var Paulus ett vittne och ett redskap. Och han nådde hamnen och kom fram till Rom, precis som Gud hade sagt. Och så står det i Apostlagärningarna 28:30. I två hela år bodde Paulus i den bostad som han hade hyrt. Och han tog emot alla som kom till honom. Han predikade Guds rike och undervisade med stor frimodighet om Herren Jesus Kristus. Utan att bli hindrad. Ingenting kunde hindra Guds plan i Paulus liv. Inte i våra liv heller. Det finns mycket i den här världen som vi kan ha en viss trygghet i. Men vi är medvetna om att vi kan förlora allt på ett ögonblick. Vi kan förlora allt det. Men det står i Ordspråksboken 10:25. När stormen kommer är det ute med den ogudaktige. Den rättfärdige har en evig grundval. En evig och fast grund som ingen kan rubba. Och den grunden är Jesus. Med Jesus är vi trygga i stormen. Psalm 107:28. Men de ropade till Herren i sin nöd och han förde dem ut ur deras trångmål. Han stillade stormen och böljorna omkring dem tystnade. De gladdes över att det blev stilla
och han förde dem till den hamn dit de ville. Det här syftar också på den eviga hamnen. Spurgeon, Charles Spurgeon heter han, lär ha sagt: vår tro är aldrig större än den som visar sig i prövningens stund. Allt som inte tål att prövas är bara förtröstan på köttet. Att bara tro i vackert väder är inte den tron som Gud vill se. Jag vill läsa ett kort utdrag ur en bok om Ida Andersson på Skaraslätten. Hon levde ett långt liv. Jag minns inte hur gammal hon blev, men hon var över 90 år, i 90-årsåldern. Hon avled 1974. Och så först ett citat av redaktör Rigmark i Svenska Journalen om Ida. Hon ärvde en kaffepanna och en spegel, hade en konfirmationsbibel och en brinnande tro. Med två tomma händer började hon bygga kapell i Skaraslätten. Utan egna pengar har hon byggt 35 kapell, ungdomshem, barnhem och vilohem. Så står det på sidan 22 i boken. En stor och stark storm gick före Herren. När kapellet i Skara skulle byggas bad Ida en lantbrukare i Vånga att köpa skog till virke för kapellet. Svaret blev ett blankt nej. Han ville inte stödja något kapellbygge. Så hände det att Herren sände en stor och stark storm, så att massor med gammal fin skog blåste omkull. Såväl den bonde som Ida talat med som andra skogsägare sa då att Ida fick ta så mycket virke hon ville eller behövde för en billig penning. Många liknande episoder kunde berättas, och Ida hade den principen att aldrig inviga ett kapell med skuld. Om det fattades det allra minsta talade hon med Gud om saken, och behovet blev alltid fyllt. Mycket intressant att läsa i den boken. Det är bra att vi har en viss krisberedskap hemma. Men det är oändligt viktigare att vi har det rätt ställt med Gud. Och det är bra om vi har möjlighet, gör oss skuldfria. Men det är oändligt viktigare att vi har vår synd och skuld förlåten och renade i Jesu blod. Och det är bra med fred. Vi vill alla ha fred på jorden. Men det är oändligt viktigare att vi har frid och fred med Gud. Nu och inför evigheten. I Jesu namn. Amen.